21-åriga Elin Ersson som försökte stoppa en utvisning ombord på ett flygplan på Landvetters flygplats i juli i år. Hon åtalas nu vid Göteborgs tingsrätt för brott mot luftfartslagen. Det var ju så att hon försökte stoppa utvisningen av en 52-årig man från Afghanistan som skulle utvisas med ett plan från just Landvetter. Och hon befann sig ombord på planet, Elin Ersson, och bestämde sig för att försöka rädda honom genom att vägra att sätta sig ner för en piloten beordrat mannen av planet. För det åtalas hon nu alltså vid Göteborgs tingsrätt för brott mot luftfartslagen.